Fredrik Marcus, webbdesigner. Mm. Berätta om när du gjorde din första hemsida. Oh, min första kommersiella hemsida, ja, i alla fall, var ju för ASG. Och då satt jag på, jag satt en kurs och skulle lära mig Authorware, alltså som var en sorts multimedieprogram, för jag jobbade på multimediaavdelning egentligen då. Det här var 95 på VM-data då, där man gjorde liksom multimediaprylar som var så coola, som till exempel lär dig Microsoft Word och sådär, och så, Office-paketet och sådär. Och jag tyckte väl inte det var skitkul då, men då satt jag på den där kursen och skulle lära mig det programmet, så jag kunde programmera det där Authorware. Och då kom det in en gubbe med hästsvans som heter Lasse Hellqvist, som hade liksom uppsatt hår, och så, liksom, så sa han, han såg ut ungefär som så här Jocke Jardenberg gjorde när han hade sin, du vet, lång som fan och hade hästsvans liksom, den stilen. Men nu har han klippt av sig hästsvansen och Jardenberg, vilket är skönt. Och så liksom så här, är det någon som vet någonting om hemsidor? Vem kan göra hemsidor här? Ja, jag kan, jag vet, det är giffar och jpeggar. Jag har varit uppkopplad inom en polare hemma liksom i några år innan då. Så att, ja, jag kan det här med hemsidor. Så då var det ASG som var ett transportföretag då. De är väl uppköpta idag och skänker det. Hur såg den ut då? Nej, det var fantastiskt. Jag hade skannat in, tror jag, omslaget på deras grafiska manual. Som var någon färg, någon illustration som jag tyckte var fin. Och sen så liksom, och sen så hade jag gjort små glaskulor där under. Så, som i deras corporate färg då. Jag hade gjort det med Kai's Power Tool som var ett plugin till Photoshop. Första versionen av Photoshop. Och då gjorde jag de där glaskulorna, så gjorde de transparenta, du vet, man kunde, det var någon verktyg man använde som man kunde picka ut någon färg, och så var det transparent, och så låg de där kulorna, och så stod det välkommen till ASG högst upp, du vet, precis så där välkommen som, eller välkommen heter det, ursäkta, jag är i Stockholm och jag säger välkommen, och då så, och man var välkommen till alla sidor då på den tiden, välkommen, så här, du ser jag lördlöst, men i alla fall, så det gjorde jag, och då var det om oss och sådär, det var lite sådär, och så var det mycket, jag tyckte texten skulle vara deras profiltypsnitt som var gill då, kommer jag ihåg. Så då tog jag och scannade in det också för säkerhets skull. För det gick inte att använda några typsnitt annars. Nu kan man ju använda vilka man vill. Men då var det ju liksom antingen Times eller också så var det det här som gällde. Eller det var väl Verdana, kunde man komma lite senare tror jag. Ja, det var som revolution när Verdana kom. Men nej, egentligen. Och så gjorde jag det där. Och det var liksom så här, oh, wow, liksom, fan vad mäktigt. Det här var häftigt. Så man var där och snackade med styrelsen och bara, wow, liksom, fan vad häftigt. Hemsida. Ja, det var det. Och liksom så där, ja, vad säger du?